Ja, för ett antal år sedan så av en ren slump så frågade jag en person som följde med en annan gäst lite grann om vad hon gjorde, och hon var ganska blygsam men sa jag håller på med musik. Det visade sig att hon var mycket, mycket större än vad man kunde ana, men inte i Sverige utan i andra delar av världen. Och då bad jag henne nästa dag komma tillbaka och spela och sjunga. Vi toppar på Misham Doruse Dele Sanket Maro Misunze Gole Sankam Gole Sankam Chibe Gammas Dele Tangam Gole Sankam Gole Sankam Chibe Gammas Eller tanka. Ja, och sen dess har jag ju följt henne faktiskt med stort intresse. Välkommen hit, Argavan Agida, som är numera också konstnär. Kanske du var redan då, men nu har du skiftat över och jobbar med konst. Ja, konstprojekt. Jag är ju inte konstnär. Nej. Själv. Fast man är ju lite konstnär när man håller på med så mycket grejer. Ja. För den här låten blev ju väldigt känd sen efter det här, sa du? Ja, det är en väldigt gammal, känd persisk låt som jag gjorde cover på. Men sen var det alla som ringde och sa, kan inte du sjunga den låten du sjöng på Malou? Ja, så det var från här. Men det här konstprojektet, för nu ska jag säga också att Linda sitter bredvid dig, Wagner Lind, ja. Som också är, som är konstnär, aktiv konstnär. Mariam också. Ska se om jag kan säga rätt. Aljadari. Aljadari. Nästan. Ni är med i det här konstprojektet som vi ska återkomma till. För att du är ju från Iran och har hela tiden en blick åt det hållet och försöker ha kontakt med framförallt kvinnor som du vill hjälpa. Mm. Kvinnliga konstnärer kanske i första hand nu. Ja, nu har du blivit konstnärerna. Mm. Fast hjälpa, jag vill ju belysa att talangerna med alla projekt jag gör. Sist när jag var här så pratade jag om den boken där tjejer fick skriva hur det är att leva som kvinna i Iran. Mm. Och nu är det konstnärerna som vi har satt fokus på. Och hur skulle du säga att det är att leva som kvinnlig konstnär i Iran idag? Alltså all konst är ju begränsad. Censurerad? Så, censurerad, de har sina gränser fast de fortsätter ju kämpa. Mm. Och det är alltid de här tjejerna som jag lyckas hitta med stor hjälp och vill visa upp. För det är jättemånga som blir inspirerade av dem här borta. Mm. Och det är de som är mina hjältar och det är de som ger mig den här extra energi att fortsätta. För nu har du gjort ett konstprojekt där ni är några av de konstnärer som har tillsammans med de iranska kvinnliga konstnärerna gjort en tavla eller en målning var en av er, eller två är ni tillsammans. Det är lite komplicerat här. Ska vi börja med hur det såg ut när du åkte till Iran först, där du sa om de kunde börja måla? Ja. På vilket tema? Temat är frihet. Ja, vi ska titta så får du berätta. Här. Berätta. Ja. Här är Sara som har, alla fick ju en canvas var och sen sa jag till dem, måla på halva sidan. Ja. Och här är Tala. Och sen den andra tomma sidan, det skulle de svenska konstnärerna sen fylla i. Ja, som Linda har samarbetat och det här är Hero som Mariam har fått samarbeta med. Mm. Var det några problem när du var där och filmade och försökte? De har ju filmat själva processen för det är väldigt viktigt att man får, tycker jag, att visa upp så här sen. Fast sen var jag ju där för dokumentärfilmen som jag fortfarande jobbar med. Mm. Så jag fick ju lämna Iran på väldigt drastiska sätt. Så jag fick inte med mig tavlorna. Mm-hmm. Så jag fick vänta efter ett tag. Efter 2 månader så hade jag en kompis som hjälpte mig få hit dem. Men då hade jag redan matchat ihop de här 5 konstnärerna där med dem i Sverige. Och Linda då, som konstnärsnamn heter Wagner Lid. Och Mariam, hur kom ni med i det här då, projektet? Jag har ju känt Argavan sedan ett par år tillbaka. Uh-huh. Och hon tog faktiskt kontakt med mig på Facebook. Då kände vi inte den alls. Nej. Då hade hon tittat på mina verk. Hon sträckte ut en hand och sa, jag tycker du verkar jättegrym. Snygga verk, jag har en idé. Jag skulle vilja träffa dig.
så berättade du om det här projektet, eller den här idén du hade då. Fyra år sedan. Ja, det var ett tag sedan. Ja. Och jag tyckte det lät magiskt. Det var kul, jag är på. Och nu har vi satt igång. Nu är vi här. Och hur fick du kontakt med det här projektet? Ja, Argevan och jag satt med i samma jury i The Brewhouse Award, en innovationstävling i Göteborg. Och då träffades vi och Argevan frågade mig också och drog hela projektidén och frågade om jag var intresserad att vara med. Och det var ju självklart ja. Vad är idén då egentligen att du ville foga samman de här delarna? Alltså jag är alltid nyfiken på vad som kan hända om man korsar de här gränserna med just konst. Och jag visste att om jag hittar såna här starka, modiga tjejer i Sverige och Iran så kommer magi uppstå, och det är exakt det som har hänt. Mm. Och varje dag som går och varje grej vi gör tillsammans, alltså vi får så mycket energi och det går nästan inte att förklara. Mm. Vad hände när ni får då? Ni fick varsin canvas som redan var till hälften målad. Mm. Hur kändes det? Ja, det är väldigt speciellt. Dels när man får höra alla historier hur den bara för liksom duken att komma hit. Ja, är ju komplicerat. Som inte var självklart. Precis, och det smugglas och det är så spännande historier. Men sen när man väl får öppna den och veta att man ska ta över en annan konstnärs arbete, det är sjukt. Tvekar man lite först då innan man... Jag var taggad, men sen när man väl öppnar den så blir man faktiskt väldigt berörd också. Mm. Speciellt när det är ett ämne som är frihet, alltså det är ett starkt ämne. Vi ska titta lite grann på hur resultatet ser ut. Ni får berätta här, om vi har ju mer också i studion. Berätta. Mm. Ja, jag kan berätta lite om... Vilken är din av dem? Min tavla, den till vänster. Mm. Den som går lite åt de bruna tonerna. Mm. Fick det här verket. Och vad fick du från början? Vem är det? Jag fick den kvinnogestalten som inte har tydliga ansiktsdrag. Mm. Som går lite mer åt det bruna hållet. Mitt första intryck var, wow, vilket fint verk. Mm. Jag var så taggad och peppad. Och sen insåg jag, gud, vilken utmaning det här kommer bli. För det är absolut inte den stilen jag har. Nej. Så hur ska jag binda ihop det här och få det se ut som ett verk? Så jag funderade lite och sen så tänkte jag att nej, jag vill behålla kontrasten. Mm. För det är två olika konstnärer som har samarbetat och det ska vara tydligt. Mm. Men symboliken ska bindas ihop. Och vad ser du som symbolik? Symboliken i det hela är att när jag fick hennes verk så kände jag så här, mycket energi i hennes tavla. Det är en kvinna, men den är instängd energin för att det är så otydliga. Det var avsaknad av ansiktsdrag och personlighet. Så min första tanke var att jag ville stärka hennes kvinna med att göra en annan kvinna som hade väldigt tydliga drag. Och här ser vi hur i Iran, va? Precis. Hur det här verket kom till. Och den här kvinnan heter då Hero. Mm. Och det visade sig, jag fick reda på det kort efter, att hon också har kurdisk ursprung, vilket jag också har. Så jag tyckte det var lite, ja, det var häftigt att jag fick just den tavlan, för det var ju inte alls planerat. Så jag valde att måla en kurdisk frihetskämpe. Och det här är starka kvinnor som är ute och är soldater och bekämpar IS. Ja. Så jag kände att den kopplingen ville jag göra med hennes kvinna. För att hon har valt att måla en kurdisk kvinna i kurdiska traditionella kläder. Och det visade sig att hon tolkar frihet i dans, den kurdiska dansen. Mm. Vad gjorde du då, Linda, när du fick din tavla? Ja, och Tala heter min companion då, min konstnärskollega. Och det är väldigt roligt, jag måste bara berätta att jag känner också en väldigt stark connection. Så att Argevan har verkligen lyckats att sammanfoga rätt personer. För att Tala och jag har jättemycket gemensamt, vi är samma åldersspann och jobbar väldigt lika. Vi båda har målat i hela vårt liv och lever på konsten fullt ut. Kan man säga att den till höger är det fortfarande från det Iran? Ja, ja, precis. Mm. Och hon hade ju målat då en kvinna som är bakom en stadssiluett från Teheran. Och den siluetten, det var min utmaning att möta den. För den är ganska taggig. Men jag valde att måla en stark kvinna som tror på sig själv. Och får tro på sig själv framförallt. Mm. Och som tittar mot hennes porträtt. Och sen har vi några röda detaljer i tavlan också. Som jag plockade upp som Tala hade symboliserat för hopp.
Och på min tavla till vänster så visar det på våran frihet att uttrycka oss fritt. Mm. Mm. En sak som vi tar som självklar, precis, men som inte är det från. Nej, hur har de här kvinnorna egentligen? För nu är det som skulle visas, för den skulle visas både här i Sverige, eller ska, och så skulle den visas i Iran. Ja. Och det går inte nu. Nej, för 2 dagar sedan, jag var ju i Istanbul nu och ett sidoprojekt som har med det här att göra som vi ska visa upp. Och då vaknade jag upp med fullt med sms-artiklar som har gått ut i Iran. Mm. Och det är väldigt känslosamt fortfarande för mig att det här har kunnat hänt. För att jag försöker alltid vara försiktig. Jag kollar alltid med tjejerna, vi har samtal varje dag. Mm. Och då har kulturministern från Iran gått ut och sagt att vi absolut inte får ha utställningen i Iran. Och mitt hjärta så här bultar nu. För jag försöker verkligen visa talangerna som är där. Jag försöker hela tiden inspirera andra människor. Och att kvinnor kan liksom. Men så har han gått ut och sagt att vi inte får... För och vad är motiveringen? Att de har tolkat det på väldigt fel sätt, det här projektet. Vi har lagt ut för mycket bilder och det har jag också kollat med tjejerna i Iran. Är det lugnt att ni lägger de här bilderna? Mm. För social media, det är en väldigt viktig del av allting. Mm. De har bara tolkat det väldigt fel. Och är de i någon slags fara, de här kvinnorna nu? Eller? De är inga fara. Jag har pratat med dem och det som är roligt eller roligt, det som är viktigt att de säger till oss fortfarande att kämpa här. Mm. Vi visar ju deras verk i tv i Sverige och de är jätteglada. Mm. Men man blir ju rädd. Här ska vi visa, ja du får berätta. Ja men här är de i Iran. Här hade vi en fotoshoot där för dem och sen hade jag med samma i Sverige då. Ska se den andra bilden också. Och så har vi satt ihop dem. Ni har satt ihop de båda bilderna. Mm. Ja, det är ju viktigt med sociala medier. Och där på Instagram vågar en av kvinnorna ta av sig slöjan och visa sig som hon ser ut. Ja, alltså ibland har hon ju skådespelare också. Mm. Och nu hade hon gjort jättemycket reklam och PR och folk. Men vi har ju fått så himla positiv respons. Alla skickar ju sms och wow. Och när jag läser tjejerna i Sveriges kommentarer till dem, alltså jag har sparat alla, screenshotat alla. Det är vad projektet går ut på. Det här mötet som har gjort i form av konst. Mm. Och då kan vi ju säga, eftersom man vill ju kanske veta att de här kvinnorna inte är fara, att visa det här Instagramkontot har jag också kollat med henne att det är okej. Men i Sverige så har vi som tur var frihet att visa konst och att uttrycka oss. Och där kommer den här visas först i Göteborg på internationella kvinnodagen, 8 mars. Clarion Post har du. Ja. Och i Stockholm? I Stockholm 10-15 på Clarion Sign. Mm. Och där är också att jag har valt, för det drivs av väldigt starka kvinnor på hotellet. Och det är en öppen plats för alla som vill komma och kolla på konstverken. Och få höra tjejerna prata om processen också. Mm. Vilket projekt, har ni varit med om några liknande tidigare? Nej, jag har aldrig delat. Det har varit väldigt mycket känslor när man hör nyheterna i Iran och så här, oj, får vi fortsätta, vad gör vi nu? Men, vad gör ni med era möten och kontakter efter det här? Ja, vad gör vi? Fortsätter att hålla kontakten. Ja. Vi är ju goda vänner alla 10 liksom, och har hållit kontakten. Vi träffas här i Sverige, men via sociala medier har vi lyckats liksom lära känna de iranska tjejerna. Men jag ser absolut att jag kommer att fortsätta ha kontakt med allihopa. Mm. Och bara det är ju fantastiskt i sig. Och sen har ni sjalar allihopa. Ja, vi har ju Sabina, Malin och Josefin som också är med här projektet. Ja. Och så har vi tryckt konstverken på sjalar. För att man ska också... vi hålla upp dem fina här nu då? Fina. Snygga, det ser man. De påminner, de liknar dem. Verk som ni har tagit med er som står i studion. Ja, och det här är ju också en kunna vara del av processen och projektet och att människor ska bli inspirerade av de här tjejerna. Och också är det väl en sympati för de här kvinnorna som inte har samma möjligheter att göra en utställning, kunde vi ju se. Mm. När åker du dit igen? Jag tror inte jag vågar dit mer. Nej, det är så. Mm. Oj.
Tufft. Artister får ju inte åka tillbaka till Iran. Nej. Och det är också någonting som inte så många vet om. Men för mig har det varit viktigt att ta den risken varje gång. För jag vill väldigt gärna träffa dem. Och målet är ju att vi ska kunna ha utställning någonstans. Med flera länder kommer jag göra det här projektet. Och att alla kommer mötas en dag. Mm. Det är ju målet. Mm. Vi håller på att prata idag. Kommer det bli Dubai, Istanbul? Vilket land kan vi ta där tjejerna kan få visum till då? Där de skulle kunna få visum? Mm. Ja. Ja. Hur känns det för dig att inte kunna åka tillbaka till Iran? Jag har alltid varit medveten om det. Men det gör jätteont i hjärtat. Mm. Det gör så ont i hjärtat. För det är land, jag föddes där. Jag är så stolt över människorna där, all kulturen och allting. Men när något sånt här händer så blir man blir så ledsen, för man försöker göra något så fint. Och föra ihop de här människorna. Mm. Och Ja, ett starkt statement i den här utställningen får man säga om frihet. Mm. Mm. Och då kan vi bara upprepa för er som bor i Göteborg 8 mars. Och det är på Clarion Post och i Stockholm 10 mars på Clarion Sign. Tack för att ni kom hit. Lycka till. Stort tack, snälla. Kom hit och sjunga nästa gång. Ja.